allihopa. Ni har inga långa satser utan bara kort. Det är en hopptest par excellence för det. Den kan stå framför och hoppa. Det är bara att den inte är rätt. En gång till. Skritta eller trava till. Eller trava linjer att han får ta ut det. Ja, det är bra. Det är riktigt. Inte bara göra det alltså. Framförallt inte gripa på någon som helst familj.
hela meseriet och kan gå till den, men fiskarna stannar ju nästan 2 meter innan. Måste du reagera som en huggorm?